Och vi tänkte börja med att köra en visa utav Allan Edwall, en av våra favoriter. Oh, allra som käraste. Ja. Allan Edwall. Allan Edwall. Ja. Kom, ska vi tycka om varandra. Kom, så får du kärlek kyssa mig. Så som du plägar med de andra när de brukar hälsa på hos dig. För det är rent på tok vad människan är snål med, delar med sig av sin sympati. I denna värld som jag är amorösa mål, men hans kärlekslösa skaror drar förbi. Kom, ska vi tycka om varandra. Kom, så får jag kärlek kyssa dig. Ström till dig själv och tänk på andra. Detta gäller inte minst om mig. För det är en på tok för lite utav det som vi människor har som skäl att glädjas åt. Och allt för mycket utav sorger och förtret.